Master. Ja, vad skulle du göra då? Döda Mufasa? Ja, exakt. Jag vet att ni saknar förmågan att förstå allra enklaste sak. Men trots att ni är mest en plåga, ska jag delge något i min smak. Ni har inte erfarenheten och inget begrepp hur man gör en kunglig entré, och jag är den som ni nog snart vill buga er för. Var beredd, här är chansen för livet. Var beredd på en stor sensation. En tidfylld affära, det är ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra vad mästaren tänker. Belöning jag skänker, ja åtminstone lite beröm. Ett geni som har oanat rätt. Var beredd. Ja, var beredd. Vi är beredda. Och vadå? Att kungen ska dö. Va, jag är sjuk! Jo, snart är han dödens och Simba också. Bra idé! Vem behöver någon kung? Ingen kung! Idioter! Kommer en kung! Men du sa ju... Jag blir er kung! Följ med mig! Och ni ska aldrig behöva vara hungriga mer! Ja, kör till! Länge lille kungen! Men bara som tack för senast, får ni uppdrag som ni klarar bäst. Då kan ni ta hem första priset, alla lyd och minsta vink som jag ger. För utan min kraft och min vishet är det tämligen ute med. Var beredd på en kupp ojämförlig, var beredd på ett brott till perfekt. Noggrant planerat och väl regisserat, en nolla regerat, den tid som passerat. Men snart är den över, den kung ni behöver ska hyllas och visas respekt. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd. Jag står högst och så vill jag bli sett. Var beredd.